Men vad gör han här? Hallå? Jävlar! Helvete! Ja. Beast Coast. Tjänsteman Simon här och välkomna till ännu en GTA 5-video. Idag så hade jag tänkt att bara köra lite online här med mig själv. Ja, online med mig själv, precis, ni hörde rätt. Och så hade jag tänkt att visa lite vad jag har gjort sen det har släppts, ge lite tankar kring spelet och berätta lite hur jag har gjort och vad jag har gjort på spelet sen det har släppts, för det är snart en vecka sedan, eller det är en vecka sedan exakt idag när den här videon kommer. Så det är ett riktigt kul spel, det här GTA 1, och jag vet inte riktigt vad vi kommer göra sen. Vi får väl bara köra runt lite. Vi ska se om vi kanske kan råna lite butiker, få lite pengar. Och det är väl vad vi kommer göra nu. Så perfekt, perfekt. Så det här är min bil. Den här bilen, jag vet inte vad den heter. Jag hade denna på Xbox 360 innan. Jag var typ rank 10 när jag började spela online igen. Eller ja, jag importerade mitt account från Xbox 360. Och där var jag typ rank 10, rank 12 där någonstans. Och nu är jag, ska se om man ser sin rank enklast, Z tror jag det är. Ja, där, nu är jag rank 27. Så jag har rankat hela 17 levlar, tror jag var rank 10. Så 17 levlar jag rankat på en vecka nu. Så det är, jag har spelat en hel del om man säger så. Men jag tycker GTA är så grymt kul spel, speciellt nu när jag är på dator. Och nästan alla mina kompisar har GTA, så då kan du enklare spela med dina kompisar. Och det är helt amazing det här spelet, alltså. Grafiken och hur bra det fungerar. Det enda som är lite störande är loading screens, men förutom det så är det riktigt nice. Så jag hoppas ni också tycker det är nice. Jag har ju ett crew som heter Simon Sigurds. Ja, namnet. Perfekt, ja. Jag vet inte riktigt hur många medlemmar. Vi har väl ganska många medlemmar. Och det är riktigt kul att folk vill joina. Och kolla, här har vi en fin bil. Den här bilen var fin. Den är nog finare än min till och med faktiskt. Det är nice, det är nice. Så jag kör runt här och här är en buss. Oj, oj, oj. Jag förbeställde också GTA 5 till PC. Och fick en, vad var det, 1 miljon in-game-pengar online. Så det jag köpt är ett sånt här high-end apartment här. Vi ska se var det ligger. Här någonstans, jag ser inte riktigt. Var här någonstans ska det vara? Nu ser jag inte. Där uppe är det. Oj, det var någon som täckte pilen. Så det här apartmentet har jag köpt. Och här kan jag göra heists. För er som inte vet vad en heist är, så är det helt enkelt stora uppdrag som är ganska svåra. Du måste göra med flera spelare. Och du får jättemycket pengar av dem. Så jag och mitt crew har gjort heist 1 och 2. Alltså den här vanliga börja-heisten och sen en prison-heist som var riktigt kul. Och jag måste säga att heists är gjort riktigt, riktigt bra. Det är dock ganska svårt, men jag tycker de har gjort det riktigt, riktigt bra. Vi ska köra heist 3. Och jag vet inte, jag funderar på att filma den här heisten. Om ni vill se en heist på kanalen så kom ihåg att gilla videon. Så nu har vi 1000 likes, så kommer jag spela in en heist. Jag menar just om det blir 3, men en heist ska jag spela in och lägga ut. För det hade varit riktigt kul att göra det. Så jag gillar faktiskt den här bilen, men jag funderar på att köpa en ännu dyrare bil. Jag ska visa er här på Money and Services, Travel and Transport. Där. Nej, inte här. Här är en massa plan. Men här kan jag också visa vad jag funderar på att köpa. En sån här Titan hade varit fett nice när jag får 2 miljoner. En riktigt nice plan. Du kan ha bilar i den, eller motorcyklar i alla fall. Jag tror du kan ha bilar också, inte helt säker där. Men, jädrar, nu blir jag påkörd här i bakgrunden här. Men den här ska jag ha. Och så ska jag, den här var också riktigt fin, den här lilla privatplanet. Den också. Jädra. Det finns mycket nice grejer här. Det är synd att det är så jädra dyrt då. Fast det är så dyrt är det inte för sig, men. Ska jag se. Legendary Motorsports. Här är den. Här är den. Centorno heter den. Och den är riktigt cool. Kolla här. Jag tror inte man kan se den mer utan att köpa. Utan kan ändra färg på den. Fast det syns inte ens här. Det är bara när man beställer. Men den här hade jag verkligen velat ha. Den ser riktigt bra ut och den är riktigt, riktigt snabb. Så den tror jag kommer investera i senare. Finns lite andra fina bilar. Till exempel denna ser också riktigt bra. Och jädra påkörda vi blir. Ja.
Det är mina planer nu. Och sen, vad har vi mer här? Oj, det är samma. Här har vi sånt här skit. Den här är också rätt så cool. Den använder vi i heist nummer 2. Så det är nice. Men jag tror inte, jag vet inte riktigt vad jag ska spendera mina pengar på. Jag tror inte ni ser hur mycket pengar jag har, men jag har 1,270,000 cirka. Jag tror Cameron är i vägen där uppe för att, ja, så är det. Och nu vill Lester att jag ska göra heisten här, men jag orkar faktiskt inte. Oh jävlar, den här är fett fin, den här bilen här. Jag vet inte om man kan köpa en sån här. Jag tror inte man kan spraya den och ta den som sin egna, för ibland när bilarna är för värdefulla för jag som inte... Jävlar, vad händer? Holy shit. Här kör vi våldsamt. Ibland när bilarna är för dyra så kan man inte ta dem som sina egna, tyvärr. Vilket är förståeligt. Det hade varit lite väl enkelt att sno bilar och sen göra dem till sina egna. Men är det någon som vet vad den här bilen heter så kan ni gärna skriva i kommentarerna, för den ser riktigt, riktigt cool ut. Skulle vi ha en sån här... Undrar om den fanns på den sidan jag var inne på. Ingen aning faktiskt. Men den såg faktiskt riktigt, riktigt cool ut. Och den går fett snabbt också. Men ska vi ta och köra lite rå nu så vi får lite pengar? Hade varit grymt kul. Man tjänar inte så mycket på att råna folk, men det är riktigt kul att råna. Här har vi någon. Vi dödar han. Och jävlar, han flydde. Ja, okej. Okay. Så det finns en affär. Ska vi se här. Här uppe, tror jag det var vid råna massa. Nej, ännu högre upp. Här uppe så finns det 3 affärer på rad här man kan råna. Och det är riktigt kul. Så kommer vi antagligen få polisen efter oss. Vi ska försöka att fly ifrån... Kan vi tänka oss få 3-4 stjärnor? Och se hur det går. Polisen efter mig redan nu. Bra, Simon. Bra start på det här. Att bli jagad innan du ens har rånat, det är ju toppen. Men jävlar vad denna bilen är nice. Jag vill verkligen ha en sån här. Kommentera gärna era åsikter på spelet också om ni spelar det. Vilken bil ni tycker är bäst och vilken bil ni kanske tycker jag ska köpa. Och där hänger någon, ja, hallå. Och ja, bara kommentera. Det är riktigt kul att läsa kommentarer på GTA 5. Och är det någonting jag säger fel i videon så snälla skriv inte det i kommentarerna. För jag vet i förra videon så sa jag att de hade gjort om en liten del av banan. Och jag vet att de har inte gjort det. Jag förväxlade banan med GTA 4. Eller vid flygplatsen med GTA 4. Alltså polisen, akta dig. Alltså det är inte så lyckat att komma med polisen efter sig när man inte ens har rånat. Det här är inte ljust alltså. Singleplayer har faktiskt inte spelat någonting på PC än så länge. Men jag funderar... Jädra polisen! Du är verkligen våldsam. Men jag funderar på att spela om hela singleplayern, för jag vill verkligen testa hur den är. Hur den är här, eller det är ju samma singleplayer såklart, men... Med annan grafik, och det är nästan mer än ett år sedan jag spelade den. Så jag kommer inte ihåg sådär jättemycket, det hade varit riktigt kul. Problemet är att det tar så en jädra tid att spela singleplayer, men det ska vi antagligen göra. Hallå, här blir det råndags. Polisen hittar inte ens mig här, snart gör de. Vadå get out? Ja. Ut och sönder hans flaskor. Hit med pengarna, va? Jag kommer ändå skita dig sen, så det är skitsamma. Bara hit med dem nu, va? Ja, tack. Rip. Åh, jävlar, de stormar. Nej, döda inte mig. Döda inte mig. Kör! What? Han försöker ju också döda mig. Är han på polisens sida? Vad är detta? Jag tror vi måste fly istället. Alltså, vi kan inte råna fler affärer. Det här är inte ljust. Helsike. First person mode. Mina åsikter om det. Det är bra. Alltså det är så bra man skulle kunna göra det. Och spikmatta. Helvete, jag såg inte den förrän det var för sent. Det är så bra man kunnat göra det. Och rip mina hjul. Men jag personligen föredrar att inte köra i first person. Vad gör du din? Så, död. Aj, alltså den här bilen går inte. Jag kommer att dö nu. Ska vi åka med polisen där? Jag tänkte väl lika inte så. Alltså varför vill ingen... Hade någon satt ett bounty på mig antar jag. Ja, 1000 spänn i bounty. Det är så, jag får alltid bounty på mig. Det är inte trevligt alltså. Jag fattar inte varför. Jag har inte gjort något. Min bil ska vi ta och ringa hit den så kör vi till rån.
Vi ser här. Mechanic. Jag hade velat göra en singleplayer-serie, men jag vet faktiskt inte om folk skulle vilja se hela singleplayern igen, med tanke på att de flesta har antagligen redan spelat singleplayern vid det här laget. Jag har spelat den i alla fall, och Emil gjorde en let's play på den när det kom till Xbox 360 och PS3 redan. Och jag vet inte, vill ni se en singleplayer let's play där jag kör uppdragen och sånt, så kommentera vad ni tycker. I sådana fall får nästan bli på sommarlovet. För det är inte så lång tid kvar. För då har jag hur mycket tid som helst. Nu när det är... Oh, jädra, kolla, där uppe kommer det någonting. Nu när jag går i skolan så är det ganska svårt att göra 2 videos per dag. Jag klarar knappt en ibland. Men vad gör han här? Hallå? Jävlar! Helvete! Ja, du, hit med den. Jag ska ha den. Jag tror inte... Aj! Jag tror inte jag kan ta den. Det är säkert hans. Vi testar. Aj, jävlar, han sparar mig här. Aj, jag kommer dö. Aj, det var inte värt det. Fett elakt. Fett elakt. Jag som ville köra en sån. Var spawnar jag ni? Här nere i diket. Vad är detta? Jag hade även velat spela lite multiplayer med andra personer i till exempel Teamspeak. Och köra runt och trolla och så vidare. Det hade varit riktigt kul. Typ volle. Det hade varit trevligt, trevligt. Jädra vad folk det är på motorvägen idag. Det är ganska många inne på denna servern faktiskt. Man dör hela tiden, känns det som. Av andra spelare då. Poliserna här, de är inte efter mig för en gångs skull. Herregud vad skönt. Jag kanske inte ska gå med vapen där. Det känns lite läskigt om de ser den. Jag bara, oj. Alltså jag tar polisbilen nu. Tack. Han hoppar ut. Okej, det är ganska logiskt. Sitter det en kille som har snott bilen så tror jag man hoppar ut. Eller i GTA så borde de skjuta ihjäl den, för de skjuter ihjäl den om man har en stjärna. Åh, jädra. En sa... Åh, jädra vilken bil! Kolla, den här var nice. Ja, nej, den såg nice ut på längre håll. Men helt okej. Undrar vad den kostar. Ska vi ta och testa... Åh, jädra. Rip. Ska vi ta och testa och åka med den här till spraygrejen och se om det går att ta... Åh, jädra vad snabb den var då. Och går att göra den till sin egna. Jag tror inte det kommer att gå med tanke på att... den ser ganska så dyr ut. Modshop. Det var. Oj, oj, oj. Ja, jag har inte fått någon... vad heter det? Driver's license. Inget körkort än. På GTA. Ja, ni förstår. Tyvärr. Men jag jobbar på det. Det var lite svårt i början att flyga speciellt helikoptrar. Men jag använder numpaden. Använd WASD och numpaden här på sidan. Så kan du mycket enklare styra helikoptrar, jetplan och sånt. På tal om jetplan, skulle det inte vara kul att försöka få en jet? Jag tror inte vi kommer att lyckas då. Men först ska vi till Los Santos Customs och se om... vi kan göra den här till vår. Eller i alla fall styla om den lite. För den är helt röd och det är, den ska vara blå. Jag gillar blå med. För att röd är en negativ färg. Jädra. Nice. Men smooth. Alltså det är så smooth att spela det. Det är, alltså jag har ett 980 i den här datorn. Och jag spelar in mig själv med cam. Och själva gameplayet nu. Och det laggar inte speciellt mycket. Eller laggar inte, men det är inte helt 100 som det brukar. Men hur, alltså det är hur bra optimerat som helst. Och man kan verkligen spela i flera timmar. Man kan nästan säga att jag är beroende av GTA. Jag har spelat 27 timmar tror jag sedan det kom ut. Och jag har varit bortrest hela helgen. Det är därför det inte kom 2 videos nu. För er som inte fattar det så. Det är därför det inte har kommit videos på 2 dagar. För jag har varit bortrest hos min mormor och firat att hon fyllde år. Så här är sprayen. Nej, den är too hot to modify. Satan också. Det är tråkigt, men jag förstår det. Ska se militär... Nej, vi behöver inte sätta någon waypoint jag hittar. Åh, jädra. Tror jag. Att jag gör. Jag kan fortfarande inte hela GTA-mappen i huvudet än så länge. Men jag hoppas att jag snart börjar
För lite bättre lokalsinne här, men jag kan ungefärligt, tror jag. Hoppas jag. Så nu är vi på väg. Ja, så där kommer den svängen där. Ja, men desto mer man spelar, desto mer lär man sig kartan och desto mer kommer man kunna köra snabbare till ställen sen. Så det blir förhoppningsvis riktigt nice. Jag hoppas också att GTA är ett sånt här spel som Rockstar hela tiden uppdaterar och inte liksom... Jag hoppas inte det är klart nu, utan att de kommer fortsätta på det hela tiden och göra det bättre och bättre hela tiden. Och det hade varit riktigt kul. Vi får se om det är ner här man ska vara. Nu känner jag mig lite vilse. Nej, det är jag inte alls. Det är här man ska. Ta en genväg här. Åh, jävlar vilket staket. Det klarade mycket. Ja, det var det starkaste staketet någonsin faktiskt. Åh, jävlar. Ska vi se här. Ja, perfekt. Så kör vi ner här i svängen och så gasar vi ut på motorvägen. Man blir invitad till jobb hela tiden också. Så du behöver faktiskt inte... Jag trodde att det skulle vara så att du behöver ha en massa kompisar för att kunna spela uppdrag och göra grejer på online. Men det behöver du inte, utan du blir invitad av random hela tiden. Dock heists tror jag är riktigt svårt. Jag har testat att göra heisten 2 gånger med random folk, prison heisten. Och båda gångerna så har någon failat. Så det är riktigt svårt att göra det med randoms, men... Jag tror att det borde vara möjligt till slut, men... Jag tror det är enklare om ni är 4 stycken som pratar, till exempel Teamspeak eller något. För Teamspeak är bra. Så vi ska testa ett försök att ta jätten, tror jag. Och sen får vi se vad som händer, faktiskt. Det har varit riktigt kul att... Jädra. Han dog. Det har varit riktigt kul att bara snacka lite med er. Det var länge sedan jag gjorde en sån här... Där jag bara fick prata ut mina egna tankar och känslor. Hoppas ni tycker det är intressant. Gilla videon om ni tycker det, så är det awesome. Prison Break. Nu blev jag här invited, fast det är bara en setup då, men... Ibland så blir man invited till den riktiga heisten utan att behöva göra något setup. Och det tycker jag är fett schysst av folk. Dock ska ni se upp. För om ni gör heists online med randoms så kan de... Aj. Styra är inte denna bilen så bra på. Så kan du, alltså kan de göra så att du nästan inte får några pengar alls. Så jag ser upp för det. Den här bilen borde vi nu ha istället, för den här har inget tak. Eller man kan nu fälla upp taket i och för sig, men den här såg mycket coolare ut. Yeah. Nice. Ja, han blev arg. Det är lite jobbigt att det spammas med grejer på vänster sida dock. Speciellt i videos och sånt, men jag hoppas det är okej. Okay. Jag hoppas det är okej. Okay. Yeah. Här har vi den. Det finns, vad jag vet så finns det 2 sätt att komma in på militärbasen. Eller 2 ingångar. Och den här till vänster här tycker jag är större chans att få en jet på. Det andra är fett svårt att få en jet, däremot är det enklare att komma in. Men vi testar här. Den här bilen är ju riktigt snabb, så det borde inte vara någon fara. Kör vi. Åh, gasa. Kommer säkert köra in i ett träd eller någonting. Nej då. Yeah. Och vi är inne. Nu ska vi se om vi kan få en jet. Jag tror inte det dock, men vi kan testa. De skjuter efter mig. Kom igen, jet. Var är den här? Akta, där är massa folk. Vi får kan inte ta den där jätten. Då kommer vi dö. Så ser, det finns en här borta ibland med. Ja, denna kan vi nu ta. Här är, de är på väg hit med bilar dock, men det gör inget. Nej, det kan inte vara så bra att parkera precis framför den, men den borde komma över. In med dig. Ja då. Ja, du klarar det. Du klarar det. Ja då, du klarar det. Du kan klara det. Nej, vad gör du? Ja då. Vi lyfter i alla fall. Det kallar jag success. Men den ryker ju redan. Och de skjuter efter oss. Vi lyckades dodga. Ut härifrån nu. Uff. Vi har en jet, guys. Vi har en jet. Åh nej, vi har ingen jet.
Åh, herregud, vi hade gett ett litet tag i alla fall. Här ligger resterna av den. Åh, va? Nej. Stackars gett. Jag går och klappar på den och tar ett adjö. Varför är det så himla lerigt här? Här har vi bitarna. Det är fint. Ja, det här var allt för den här jätten. Rip, rip, rip. Ja, vi hade det ett litet tag i alla fall. Det var trevligt. Men nu tror jag faktiskt vi tar och säger hej då till allihopa. Så. Tack så mycket om du har tittat på den här videon. Kommer jag att gilla videon om du har gillat den. Och kommer jag att gilla videon om du vill se en heist på YouTube-kanalen. Så, ja. Det var allting för idag. Ha det bra och hej då!